Slänger en snoka. Vad händer? Jekko! Ha! Ödlepojken fick smaka på min kraftfältskraft. Ingen kommer in i min lya. Och ingen tar min månskulptur ifrån dig. För att den är min. Min, min, min! Mm. Ha! Du kommer inte ha den länge. Måntjejen, du vinner. Statyn är din. Vi går nu. Jag visste att ni skulle förstå mig till slut. Men Gecko då? Du befriar honom och får tillbaka min staty. Du ska bara springa ner för brandtrappan och sen tillbaka upp där inne och komma ut ur den dörren, okej? Okay? Om du tror det fungerar så. Kör, kattpojken! Nu! Det är över, måntjejen! Kattpojken! Jag tror jag stoppar ödlepojken och kissekatten i min månlya då med. De blir utmärkta statyer. Och nu, ugglis utan vänner. Vill du också bli en möbel i min månlya nu? Dags att bli en hjälte, antar jag. Okej, jag ger den verkligen till dig. Ivar, månstatyn är din. Men släpp Gecko och kattpojken nu. Så du menar att den är min? Att ha för evigt? Ja, att ha för evigt. Kan du släppa mina vänner nu? Nej. Nej, men... Vad? Har du glömt att jag är skurk, va? Nu tänker jag göra klart min pyjamashjältestatysamling! Ugglis! Ugglevingi vin! Är slut nu. Vidare till nästa inspelningsplats. Jag kan inte jaga efter nattninja och rädda Ugglis och Gecko. Han lurade mig. Ugglis hade rätt. Att bli arg hjälpte inte. Särskilt inte att bli arg på henne och Gecko. Dags att bli en hjälte och hålla huvudet kallt som Mäster Fang. Oj, fel väg. Vilda baron! Hjälp oss, snälla kattpojken! Kom igen, snälla hjälppojken! Det är okej, bara byt spår. Superkattfart! Pojken håller sig lugn och följer planen för att rädda sina vänner. Ta det lugnt bara. Kattpojken är tillbaks och han är helt avslappnad, precis som Mäster Fang. Superkattbarn! Avstigning för samtliga passagerare. Oj, det där var en riktig tur. Tack för att du räddade oss. Varsågod. Och jag är så ledsen att jag blev arg på er förut. Det var jätteelakt av mig. Det är okej. Den riktiga kattpojken är tillbaks. Tack, hörni. Och jag har en idé. Nattninjan och mininjorna kanske misslyckas. Och då kanske de också blir arga. Kom igen, pyjamashjältar! Sluta, din kollriga katt! Dags att droppa in! Var inte löjlig! Du kraschar! Om inte, det är ett nytt trick. Och det är... Ingen fara, jag är okej. Jag är trött på bara en pyjamashjälteröst. Dags att få alla tre. Nej, jag tar på min röst. Han tar våra röster också. Betyder det att geniet Romeo har alla våra röster nu?
Det är för att han är så fantastisk. Men det är inte vi. Utan våra röster kommer vi aldrig kunna arbeta tillsammans för att slå honom. Allt bara för att Gecko inte tog tillbaka sin röst när han kunde. L-O-L-E-O! Romeo! Åh, vad sa du, Gecko? Åh, du tror att det är dags att bli hjälte? Det kan du glömma, din rysliga reptil! Tänk vilka elaka saker jag kan göra med de här rösterna! Och pyjamaspacket kommer få skulden! Och det här är ännu mer genialiskt än jag trodde! Va? Varför har jag stannat? Det kanske är något fel på motorn! Blommor! Men vi har inga! Inga problem! Superkraftfart! Ni ska inte peka finger mot mig. Ni ska göra som jag säger. Typ, ta dem! Va? Okej, pyjamashjältar. Dags att få hem de här fjärilarna. Försiktigt. Hallå, fjärilar. Vill ni flyga med mig? Vi flyger hit då. Kolla mina färger, fjärilar. Kom igen. Jag ska visa er dem. Va? Är det så ni vill ha det? Snällt och gulligt. Precis, måntjejen. Och nu ska jag prova det också. Förlåt mig för förut, fjärilar. Men jag har tagit med så många blommor jag kunde hitta. Här. Snälla, följ med oss. Precis. Bra gjort, fjärilar. Tackar. Va? Va? Är min molnmagnet trasig? Vänta! Fjärilar! Följ inte med dem! Malar! Var är ni? Malar! Vad väntar ni dårar på? Ta dem! Jag sa ta dem! Era molnätna malar! Hej malar! Följer ni också med? Ja, det vore trevligt. Ja, jag lovar att vara snäll mot er. Nej, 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 nej! Nu har jag inga hjälpredor. Det är orättvist. Kolla, jag tycker nästan synd om måntjejen. På vägen verkar stå. Två små isblock är kallare än få. Gecko, jag har en plan. Nej, vänta. Jag har bättre plan. Slingrande snokar. Om jag bara hade stått upp för min egen plan och använt mina egna superkrafter. Det är dags att bli en hjälte. Superrädda grepp. Det är dags för min plan. Ni kan hjälpa till genom att krossa så mycket ni kan av Romeos isbana. Redo för lite isflipper? Men Geckos plan kanske kan funka. Kom igen, nu krossar vi lite is. Va? De där iskallarna kommer ju förstöra min coola bana. Det finns bara en väg att åka. Nu tycker jag visa Romeo hur man rör sig på is. Superödle grepp! Hallå, Romeo! Med mitt superödle grepp är jag bättre på is än du. Nonsens! Mitt skälklabb har ju gjorts av ett geni, mig. Så det finns ingen chans att en av er småfuttiga fårskallar kan slå det. Vi får väl se! Kör, Gecko! Du kan inte ta mig! Super Gecko muskler! Ah! Nej! Fick dig, Romeo!
superkatt fart! Är den här stolen upptagen? Va? Hur kunde... Men du... Men kattpojken, du skulle låta nattninja vinna! Va? Men de här ballongerna blir toppen på Geckos kalas, eller hur Gecko? Men vad gör du, din klåfingriga ödla? Mini-ninjor! Nej! Ha den, Gecko! Va? Nej! Det är min tårta! Hörru! Ja, jag ser inte nattninjan. Han verkar förstå när han är slagen. Men du riskerade ju Geckos tårta. Vi fick den ju. Och de här fina Mäster Fang-ballongerna. Du lyssnar ju inte. Jag ska ha ett ödlekalas ju. Det tror du bara, Gecko. Vänta tills du får se hur coola de är. Va? Den fantastiska Mäster Fang-tårtan. Jag ville verkligen ha ödletårtan. Nu måste jag ta den här värdelösa tårtan. Om ni inte skulle vilja byta. Aldrig! Va? Ja, vi byter! Nej, Mäster Fang-tårtan! Ja, den är grym ju! Jättegrym ju. Och särskilt om man trycker här. Jaha, vad händer då? Det är inte vilken tårta som helst. Det är en kletisk skvätt- och vispgräddestänktårta. En kletisk skvätt- och vispgräddestänktårta? Ja, när den sista glasyrvirveln blir blå skjuter den ut vispgrädde överallt. Och när alla försöker städa upp kommer de att bli fast i kletet. Det borde lära er att inte förstöra mitt kalas. Om allihopa fastnar kommer ingen kunna komma på Geckos födelsedagskalas. Förlåt mig, Gecko. Allt är mitt fel. Jag kanske gjorde ett misstag. Men nu har jag en idé. Det är dags att bli en hjälte. La la la. Där ser ut som den där sluga snoken. Va? Hjälp! Åh, min Gecko! Här går jag, hönsgärna. Superkött får! Ge tillbaka mikrofonen, din fåniga skurk! Min svans är klämd! Aldrig! Jag kan inte gå på en Jaden Hewson-konsert på dagen, så då får ingen. Jag har Jaden's gilden mix, så jag kan göra alla. Fo! Efter måltjejen! Hörrni, vänta! Jag behöver hjälp med svansen! Jag vill ha den där biljetten. Jag hjälper dig! Men jag vill också ha den. Supergeckomuskler! Är det okej, Ugglis? Ja. Bra. Så vem tänker hjälpa mig fånga måntjejen? Kan du höra någonting, kattpojken? Kanske en liten fågel som viskar vem du ska ge biljetten till? Det är jättesvårt. Jag menar, ni är båda mina vänner. Vad är det här? Cool! Det är min Flossy Flash actionfigur! Jag har letat överallt efter den! Men du kan ha den så länge du vill. Tack! Det var snällt! Åh nej! Jag kan inte gömma geckobilen med alla de här äggen på den. För sent! Jag ledde bort honom. De där äggen är till en rekordbrytande omelett. Och jag är här för att ta tillbaka dem. Du menar de här ruttna äggen? Min rutinator gör alla ruttna så de blir extra stinkande när jag kläcker dem. Det stinker! Snart måste alla stanna inomhus för att komma undan stanken. Och jag får bestämma. Bäst att börja springa, ödlor igen. Borta. Men jag kommer behöva geckobilen för att komma undan stanken. Vart har jag ställt den? Gecko! Det stinker här. Vi måste komma undan från stanken. Vi hoppar in i geckobilen. Var är den? Du har väl inte tappat bort den, eller hur? Självklart inte. Jag bara... Hallå, pyjamasjättar. Eller ska jag säga pyjamasstank?
Jag vrider upp min ruterator. Var beredd på superstank. Vi kan hantera stank, pyjamashjältar. Vi behöver inte någon geckobil för att stoppa Romeo, va? De här äggen luktar ju värre än de förra. Självklart, katsatskillen. Min rutinator gör att de blir ruttnare och ruttnare. Vi kanske borde ta skydd i geckobilen. Var är det, gecko? Jag menar, vi behöver inte. Gör mig bara. Typ, så här. Jag menar så här. Jag menar så här. Slingande snokar. Jag tror jag går från mig nu. Såg du hur bra jag flög hit? Håll ett öga på mig, Ugglis, så kanske du kan lära dig några av mina trick. Trick? Du ramlade ju nästan. Ja, jag är grym på den här grejen, eller hur? Mitt flygande kommer verkligen hjälpa vår team. Ditt flygande? Glömmer du inte någon mer som kan flyga nu? Kom igen nu! Ni kanske båda kan hjälpa till med er flygning. Fint målat, Malaj. Inga mer ballongturer för de där lilla dagbarnen. Nu är den här månballongen bara min! Ha, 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 ni två kan väl hålla utkik. Jag flyger in på sparkcykeln och tar varmluftsballongen. Det kommer bli en lite svår flygning. Ingen fara, Ugglis. Du kan lämna det åt mig. Med min flygkunskap blir det enkelt. Tror du? Men sluta tjafsa! Jag kanske kan ta ballongen med mitt supergecko-kamouflage. Kamouflage är coolt, men inte lika coolt som mig och min sparkcykel. Kolla här! Du är måntjejen! Ge tillbaka ballongen! Det är den lilla kissen. Vill du ha ballongen? Ja, visst. Varsågod. Wow! Ha! Det är okej. Jag klarar det. Så kissen har torskat lite nu. Åh nej! Vad har hänt med stolpen? Håll dina uggleögon öppna. Det kan vara en skugg. Skurk. Jag ville bara berätta att måntjejen flyger mot skolan. Varför använder du inte pyjamaskommunikatorn? Tja, jag tänkte att ni kunde behöva hjälp. Du kommer aldrig bli av med dina supernysningar om du inte stannar inne. Jag... Jag vet, jag går tillbaks. Okej, och vi sticker till skolan. Varna oss om du ser någonting. Ja... Målar i närheten. Det betyder måltjejen. Det är utanför. Jag borde säga åt de andra. Men om jag följer med den så kanske jag kan se vad den har hittat på. Det är en mycket bättre idé. Du! Det är bäst att jag följer efter Malen. Den kommer leda mig direkt till måltjejen. Vänta på mig, Malen! Jag har gjort det till en stor månmagnet. Dörren är magnetiskt stängda. Och snart, tack vare fågeln, drar den in allting i staden. Ända tills det alltid är mitt. Va? Har min lilla fågelist gjort det? Det är inte sant! Jo visst, hönshjärna. Du är en så dålig djurägare att din fågel stoppade mina månkristaller i ditt högkvarter. Men nu när jag har tagit över det kan du få tillbaka henne.
Men varför skulle Fåglis göra så här mot mig? Kanske eftersom att du inte tog hand om henne ordentligt. Det är mitt fel. Om jag hade tränat henne, gett henne mat och uppmärksamhet, skulle inte ha hänt. Fåglis, om du kan höra mig, är jag ledsen. Ett djur är inte bara något roligt. Jag borde tagit hand om dig. Jag ska fixa det här. Det är dags att bli en hjälte. Nu tänker jag. Fåglis! Fåglis, jag lovar att inte svika dig igen. Jag ska göra ett bo och ge dig mat och träning varje dag. Vi blir bästa vänner. Men vad är det för ljud? Vad är det som händer? Månskins månkropp, det börjar fungera nu. Högkvarteret drar att finns allting. Grinden håller inte länge. Om allt flyger mot högkvarteret samtidigt, kan det slå en kulde? Pyjamas hjältar, vi måste hindra det. Flyg i säkerhet, Fåglis. Vill hjälpa till? Okej, vi drar. Super! Kom igen, Gecko, vi klarar det. Det tror jag inte. Inget kan stoppa mitt måndrivna högkvarter. Med mina månkristaller där inne kommer allting att bli mitt. Var är den där slingrade snoken nu? Va? Mina ninjor, varför är ni inte inne i bussarna? Hoppa in i bussarna och stoppa Gecko! Rymtande geckos, jag sitter fast. Där är du ju. Mini-ninjor, på honom. Jag verkar behöva kliva av. Supergecko kamouflage. Lägg av, har du en kletisk vättkatapulter? Vi behöver också det ju. Nej, det behöver vi inte, Ugglis. Vår bas har ju massor av försvar. Ja, Ugglis. Tror du kan hjälpa till här ute? Ja, jag kan väl... Men hej, pyjamas pyttepack. Erkänn, mitt högkvarter är ju bäst. Och nu ska jag förstöra erat. Inte när vi har vår egna pälsbåskatapultskastare. Uh-oh. Känn på det här. Ha, missade. Du är ingen uggla. Du är blind som en fladdermus. Vänta bara tills jag har justerat mitt sikte. Men Ugglis, vi är i samma lag. Aha! Där är du ju, Gecko. Låt mig ta med dig på en liten åktur. Håll dig kvar, Gecko! Flaxande fjädrar! Hans fort kan ju snurra också! På. Jag efter Romeo fungerar inte. Nej, vi måste hålla Romeo borta från museet så att vi kan gå in och ta stora ondlådan innan den är färdig. Det råkar vara för sent, pyjamasstank. Jag har äntligen gjort klart min stora ondlåda. Tada! Uh-oh. En liten flagga. Antar att det inte var så farligt. Ah, den hoppade över är det bästa. Ja! Kolla! Vad är det som händer med staden? Menar du inte i Romeopolis? Hur kan du göra det här? Jag gör ju ingenting. Allt är tack vare min stora ondlåda. Och lite enkel transformamogrifikation. Och allt är mitt fel. Jag försökte med samma sak om och om igen för att stoppa Romeo.
Om jag inte hade varit så fokuserad på att göra saker på ett sätt så hade de ju aldrig gjort färdigt sin stora låda. Den heter Stora Ondlåda. Om ni letar efter mig finns jag här inne. På min telefon. Vi kommer aldrig in dit. Va? Du har rätt, kattpojken. Men det kanske finns ett annat sätt att lura Romeo ut hit. Det är dags att bli en hjälte! Det kommer att ordna sig, Uglis. Vi har dig nu. Kattpojken, Gecko. Förlåt mig. Jag ville bara att ni skulle se hur bra jag är på fotboll. Ja, men det vet vi ju, Uglis. Och du skulle vara ännu bättre om du passade bollen. Ni har rätt. Det är en lagsport. Och vi är också ett lag. Dags att bli en hjälte! Vi måste få ut Uglis ur den här månbollen. Vi kan smälla den. Med någon slags jättestor spetsig sak. Vad tror ni om flaggstången utanför museet? Gecko, du rullar bollen. Kattpojken, du går först och guidar honom. Var är det där pyjamaspacket? Den här vägen. Lite vänster. Super. Gatlyktan. Ha! Aha! Månboll, kom tillbaka hit! Nej! Men, varför har vi sagt att ni är? Det är tjejens månmagnet! Den är för stark! Jag vet. Vi måste vara ett lag. Gecko, använd dina supermuskler. Kattpojken, använd din superfart. Och jag använder min ugglevingvind! Ja! Bra jobbat, pyjamashjältar! Dumma grej! Och nu spräcker vi månbollen! Supergecko-muskler! Nu rullar vi den här så fort det går, laget! Ja! Vad håller ni på med? Nej, nej, nej! Ja! Stoppa den stora roboten i lilla kissens framfart! Bind fast dem nu! Ingen fara! Min flashflip räddar er! Men det är inte ens en riktig superhjältegrej! Det finns bara i serier! Flossy Flash! En kick och crash! Skynda på, Uglis! Dags att slänga dig i återvinningen! Robot! Nej! Släpp mig nu! Nej! Vilken värdelös flashflip! Uglis, är du okej? Ja, men förlåt mig. Varför försökte jag vara Flossy Flash? Jag är Uglis. Nu kan Romeo ta stadens mest värdefulla böcker. Jag har dem redan! Och snart är de fulla av bilder på mig! Fort! Stick efter dem! Vi kommer efter i kattbilen! Okej, den här gången använder jag mina ugglekrafter. Det är dags att bli en hjälte! Varför behöver hon sin Flossy Flash-bok? Uggleblick! Okej, en liten fågel viskade att ni är... där! Kattbilen, göm dig! Bra timing. Här, gå bakom de här två träden och spänn det hårt. Nära marken. Om vi ska kunna stoppa Romeo kommer vi behöva stoppa hans robot först. Men nu då, Uglis? Nu ska den fantastiska Uglis använda sina egna superkrafter. Först, superugglevingar! Sen, uggleblick! Woho! Titta, Romeo! Än har du inte tagit min favoritbok. Va? Ta den, robot! Du måste försöka bättre än så.